Nu är nomineringarna till Guldtuben färdiga och vi blev faktiskt nominerade för årets serie för Felix recenserar. Och tack så hemskt mycket till alla som nominerar oss, det är verkligen skitasom av er. Och nu så är det dags att rösta, så ni får gärna gå in på Guldtubens hemsida och rösta på oss. I den kategorin alltså. Mm. Sen finns det många andra kategorier också där vi inte är nominerade, så där kan vi ju ge en liten guide till vad man kan rösta på. Precis, så här kommer våra tips till vad ni ska rösta på. Monty Fjantons guide till Guldtuben 2016. Precis, okej. Okay. Och Kåle, vem är från Skåne då? Det är ingen från Skåne då. Try not to laugh challenge, det är ju en klassiker. Funny guy rambling, try not laugh va? Den tycker jag ni ska rösta på. Årets löfte, där hade vi hoppats kunna säga att vi skulle rösta på Johnny Ståhl. Men han blev tyvärr inte nominerad, han kom nu på en väldigt tajt sketeplats tyvärr. Mm. Eller så är det en konspiration. Det var det att Johnny Ståhl fick alla rösterna. Men det är sant. The man ville inte att Johnny Ståhl skulle vinna. Så de stoppade honom. Okej, vilka är här då? Älvstrands blogg, HBA. Jag gillar ju HB va? HB, ja. Så det blir då HBA ni får rösta på då. Ja, årets vloggares. Lucky Doris, Clara Henry, Tova Helgesson. Tova Helgesson är ju från Skåne. Precis. Det är ju ett självklart val. Ja, ifall det är någon i en kategori som är från Skåne, då är ju det alltid det valet ni ska ta. Årets humorkanal tycker vi att ni ska rösta på Dunderhumor, för de var i Skåne en gång. Precis, de har varit i Skåne, så de har faktiskt en koppling till Skåne. Jag känner årets gamer är ju ganska uppenbart, arga skånska män. Mer än så behöver jag säga någonting. Årets artist. I och med att alla, förutom Daniel Norberg, i princip mer eller mindre är fucking Vivo-kanaler, så tar vi Daniel Norberg. Ja. Dammets actionkanal. Dammets Productions är ju den största kanalen från Hässleholms kommun. Vi är då den näst största än så länge. Ja. Så är postad på dem. Är det inte någon video som Dammets Productions har gjort där de bara typ så här tänder eld på sin typ tröja eller vad fan är? Och sen så efter så bara, det här var ingen bra idé. No fucking shit. Årets style. Miss Lisabelle. Helene Torstgården. Nu vet vi inte om hon är femte är från Skåne eller inte. Så Miss Lisabelle är ju den uppenbara vinnaren i den kategorin. Hon får vara hedersskåning i den här kategorin. Precis. Sen har vi årets stjärnskott. Där är ju både Tova Helgesson och Uddevalla Robert med. Mm. Så det blir svårt, för Uddevalla Robert använder Comic Sans i alla sina videos. Mm. Och det är ganska nära att vara en skåning med. Men Tova Helgesson är ju faktiskt en skåning. Det väger lite tyngre. Men om ni verkligen gillar Comic Sans så ska ni ta Uddevalla Robert. Okej, årets YouTube-klipp. Här finns ju två fantastiska kandidater. Dels Miley Cools Snapchat-fail. 7 sekunder lång. Den andra toppkandidaten, Tova Helgesson, städade rum efter 11 månader. 1 timme och 40 minuter. Där känner jag dock att jag blev lite besviken på alltså Splay och Guldtuben. För att de inte hade med hela Tova Helgessons video i den här recapen. Mm. De hade ju med hela Miley Cools video. Ja. Varför inte hela? Det är lite ironiskt faktiskt. Mm-hmm. Jag tycker det. Där blir det ju ganska uppenbart. Ja. Det är YouTube. Det är fortfarande Tova Helgesson, det är en skåning. Så att om vi skippar årets serie så kommer vi fram till årets YouTuber som är näst sista kanalen. Där har vi också Tova Helgesson, så vad mer kan man säga? Precis, vi har snart sagt Tova Helgesson i alla kategorier. Ja. Ingen annan hade ju vågat städa sitt rum efter 11 månader. Liksom hade vi låtit vårt kontor stå här i 11 månader. Mm. Tänk så mycket skit skulle ha. Jo. Den där laxen som du slog någon i ansiktet med för ett år sedan hade legat kvar och luktat skit. Så att det är modigt av Tova Helgesson att städa sitt rum efter 11 månader. Sista kategorin är årets dåliga kamera. Eller som jag brukar kalla den för YouTubes cancer. Men där finns väl egentligen bara en som är genuint bra. För det är ju Stockholm Panda. Ja, de gör ju så här, alltså sociala experiment va? Mm. Men deras är ju faktiskt sociala experiment. Till skillnad från dem som typ så här, jag vet inte, tar folk på röven och så här bara, är det bara ett socialt experiment va? Det var vår guide till Guldtuben 2016. Alltså det är ju väldigt häftigt att vi blir nominerade ändå. Med tanke på att det är mycket fler, alltså många fler stora serier detta året som är med. Två ganska tunga Splay-serier som antagligen kommer komma ett och två. Så det hade varit en ganska stor bedrift om vi lyckas komma två. Faktiskt. Så det är typ vi mot Splay i princip. Alla de andra serierna är från Splay så att Så rösta på oss, vi är the underdog. Precis, kom igen. Om vi vinner så måste vi ha Rocky-låten när vi går upp på scenen. Precis. Så tack för att ni nominerar oss och tack för att ni röstar på oss nu. Kanske röstar på oss nu också. Så, ja. Det var det vi hade ungefär. Tack och hej. Ha det bra.